Försökte du inte bränna dig för det är varma grejer där på spisen. Hello beautiful people, welcome to my channel. It's Saturday today. Date 16 ng November 2024. Dapat pinapagtrabaho ako ngayong araw na to pero hindi ako nagtrabaho kasi nagpromise kami kay Sbin Eric because we promised Sbin Eric that we are going here to his house and eat turkey. This is turkey, turkey dinner, and then broccoli with potato, cream sauce, carrot cake, and beets, tror jag. Beets, yeah. Okay, Sbin Eric, du kan äta, jag hämtar kniv sen. Ja, du kan börja äta grönsaker och kan du flytta lite framåt? Flytta lite framåt, Sbin Eric. Vilken ska jag flytta framåt? Mot bordet. Vilken då? Tallriken eller? Nej då, din kropp. Ja. Jag vet inte varför jag säger som att din sak, din grej, del av mig låg där. Ja. Vad är det?